behöver en diskmaskin för små lägenheter. En ångdiskmaskin som även ska kunna användas som diskställ. Det fungerar som så att man använder ett tyghölje som man spänner fast. Som man sedan blåser upp med hjälp av ånga. Den här ångan används sedan även för att rengöra disken. Och i slutet av cykeln så sprutar man då ner disken med vatten. Som då tar bort all smuts. När processen är klar så tar man bara bort höljet och disken är färdig. Perfekt för mindre lägenheter där du verkligen behöver förändra utrymmet. Det här är då en hybridgräsklippare. Och tanken bakom den är att man trampar med människokraft samtidigt som vi har motorer, elmotorer i framhjulen som driver gräsklipparen. Vi har också sensorer i hjulen som känner av motståndet. Så blir det tjock gräs så hjälper motorerna till så du får ett jämnt flöde hela tiden när du cyklar. Mycket bättre för miljön och även bra för motion såklart. Vi forskar på nanotrådar för jordens framtida energiförsörjning. Vad jag visar här är vår första diod realiserad av nanotrådar. I mörker genererar vi ingen ström. När vi lyser på den så genererar vi faktiskt ström. Vi har alltså bevisat vårt koncept. Det fungerar att göra solceller på nanotrådar. Och nu arbetar vi för att kombinera olika material tillsammans i trådarna för att ta ut olika delar av solspektrumet för att göra en verkligt högeffektiv solcell. Det här är ett projekt vid Lunds universitet där man under ett år bygger en bil från början till slut. Hela kedjan inkluderas alltifrån konstruktionen som börjar under hösten till att faktiskt färdigställa den färdiga bilen under vårterminen. Sen åker man iväg under sommaren och tävlar på klassiska Silverstone. Bilen bakom mig är förra årets bil som har varit iväg under sommaren. Fick andra pris i sin klass och fick även pris för sin drivlina, hybriddrivlina, en parallellhybrid. Väldigt välbalanserad vikt mellan el- och förbränningsmotor.